Min historia med Ipis började på 90-talet, 1992. Där jag hade ett band som hette The Youngsters. Och då var Erik bara en liten kid på typ, ja, vad var han? 18-19 kanske, och ville upp med sitt band Monostar. Och han hade växt upp med mitt band som hette Barfota Band. Och vad han ville bli, det var liksom någonting som vi var. EP är ju då jag som dansar och sjunger, singer dance man. Och sen Trailer Park är ju bandet. Så att, det är som Nick Cave and the Bad Seeds eller något sånt. Alltså den typen av grej. Men vi är ju väldigt mycket ett band, känner jag. Min roll i det här bandet, förutom att spela bas och vara inblandad i skivinspelningar och sådär. Så man hittar ju sina olika ansvarsområden mer eller mindre intuitivt. Det har blivit så att jag och Erik håller ju mycket av det praktiska och delar upp oss. Jag har ju kommit in i bandet ganska sent nu då. Det senaste året efter plattan varit inspelad. Och det finns ju redan en kemi där liksom mellan medlemmarna, och där har man ju fått bara hitta sin roll då liksom. Every generation's just the same. We're staring at the sun. Everything we know will fade away. And everyone we ever love. EP's Trailer Park är ju framförallt Erik Palmqvist. Det är han som skriver låtarna. Det får man vara väldigt noga med att hålla den rollen, tycker jag, i ett band. Det är viktigt, det är liksom... Jag skulle säga att det är som att musiken i sig har också liksom en... är som ett levande väsen, skulle man nästan kunna säga. Man måste ha respekt för att musiken lever sitt eget liv. Eriks låtar måste leva sina egna liv. Erik måste få det utrymme han vill ha. EP's Trailer Park är ett bandnamn som kommer från Erik Palmqvists Trailer Park. Och det är precis vad det är. Det är en trailer park där vi bor. Och ibland flyttar in någon ny. Ibland flyttar ut någon. Och ibland kommer folk på besök och spelar. Men vi som bor här, vi bor här och vi är familj här. Vi är inte 18 längre, men vi känner oss alltså som 18 när vi umgås. Vi har till och med studiecirklar i matlagring ihop och sådär. Gör långkok och dricker fin konjak och sådär. Så att det är ett fint sätt att umgås på. Fint att ha bra vänner som man får spela musik med också.